ska ni få det. Nu är det roligt med så här månad 7. Ja. Nej men precis. Nej men just nu har jag ju tänkt så här liksom så här. Men jag... We're back! Ja. Inflationstider. Ja, verkligen. Tvingar Burger ut att käka billiga mål på snabbmatskedjorna. Nej men vi gjorde ett test av signaturburgarna i förra avsnittet av det här testpanelgrejen. Och nu tänkte vi att det skulle vara kul att se vad man kan få för typ 50 spänn. Ja. Och för cirka 50 spänn kan man få typ en barmeny. En cheeseburgare, inte en hamburgare, en cheeseburgare. En milkshake för att det är roligare och en liten pommes. Jajebox. Ibland får man en leksak också. Eller en bok. Jo, jag har bara påpekat att vi har faktiskt tagit alla 3 standard milkshakes som de har. Så vi har en vanilj, en jordgubb och en choklad från alla 3 ställen. För att se testet. Så vi har tagit in från BK, Max och Donkan. För att se vad vi kan få. Snyggt, då kör vi. Yeah. Vem vill ha jordgubb? Jag tar jordgubb för den här. jag kan faktiskt ta jordgubb. Den där luktar också jordgubb. Ja. Det blev lite skärmförvirring när vi skulle lägga beställningen. Så det blev lite större milkshake som ska vara lite mindre annars. Vad ni vet. Ja. Tydligen kan man få mindre milkshakes, men jag såg ingenting på skärmen. Vi fick en extra pommes. Och det kan ju vara så att jag köpte 4 pommes. Nej, det... Ja, det är ganska säkert. Kommer Marcus får en pommes. Ja precis. Tjocka surar. Nej, vi behöver inte köra mer videon. Vi har redan en vinnare här. Jag är med och filmar pommes. Kolla! Oj. Hi mom. Jag är lite osäker på smakerna på milkshakesen för att... Jag fick jordgubb, sa du. Fast jag fick också jordgubb. Tror jag. Varför tror du det? Jag fick också... Där är Därför det luktar jordgubb. Tror jag. Den luktar ingenting annat att det är vanilj. Det där ser ut som var choklad. Ja, det ser ut som choklad. Vad säger... Den är brunare. Ja, titta, den är brunare. Den är nämligen vit, förstår du? Vad har du för smak? Vit. Har du vit smak? Ja, min är ju vit. Det är lätt jordgubb. Nej, jag vet inte. Det här är jordgubb. Tack för att ni har tittat på det avsnittet. Likea, subscribe. Nej, spännande. Shit, man kom på oss. Precis. Milkshake Police, you're busted. Hur börjar vi? Ja, jag äter en pommes så länge. Det gjorde jag också. Ska vi börja med pommes sen då? Ja, Burger King. Det har du sagt kanske. Då började med Super Crispy Fries på 90-talet som jag älskade. Men de här var inte så himla crispy. Ja, varken crispy eller... Super. De är lite större om man jämför med de andra. Och det är ganska sympatiskt. Det är ganska, jag tycker de är ganska schyssta faktiskt. Ja, mina är lite sega. Ska jag vara ärlig och säga. Men... Det är extra pommesen. Har du tagit från den andra påsen? Ja, det är sant. Men Marcus tog ju dem. Vad tycker du, Marcus? De var också även extra pommes som var lite sega. Nej, det var... Men jag skulle inte bli skickad tillbaka om jag fick det här. Nej, men... Vi kanske inte gör någonting på Burger King. Men jag går ju inte heller bara till BK för de här pommesen. Nej. Men det här. Och så har vi världens sötaste cheeseburgare här. Cheeseburgarna, de kostar ju 15-20 spänn. Den här kostar 20. Så den är min dyraste cheeseburgare. Ja. Skit, den är hermetiskt försluten. Den påminner ju om burgarna som jag fick som barn. Men om man faktiskt öppnar så är det ju en liten köttpuck. Och hur var det burgarna då? Det var bara... Bröd och Ja. Mamma brukade beställa en hamburgare utan ketchup, utan pickles, utan kött. Så att det var typ en ostskiva och bröd. Ja, precis. Som är liksom inkapslat här. Och sen under bottenbrödet är liksom Ingenting. separat. Det blir lite kindrig. Det är liksom helt genomslutet så. Det kanske ligger en del på där. Ja, skål då. Jag skulle direkt säga att det här var Burger King om det var ett blind test. Ja. Man känner verkligen på picken och Den rökiga smaken. röka smaken, ja.
Gud, det här var en riktigt torr boll alltså. Tänk om jag hade någonting att dricka till det här. Ett slags milkshake. Choklad. Ett slags milkshake. Choklad. Smakar jordgubb. Kom igen, bättre kan du. Använd dina ord. Okay, alltså, den smakar ju lite som jordgubbssylt. Lite milt liksom. Det är ganska söt, fake jordgubb nästan. Ja. Den här vaniljen, ganska törstsläckande, trevlig, artificiell som tusan. Men alltså jag diggar ju de smakerna ibland. Alltså. Ja, absolut. Jag tycker den är ganska skön på en vaniljshake. Alltså, jag tycker ju vaniljshake är bra på det sättet att det är där man får fram om den är artificiell eller inte. Och liksom, gör man en bra vaniljshake så gör man troligtvis de andra smakerna bra. Gör man en dålig vaniljshake så döljer man ju oftast dåliga smaker med, men som att den här blir lite syltig nästan. Om vi spolar tillbaka i början lite. Jag tycker inte det riktigt håller att göra så här avskalade burgare på Burger King. Beståndsdelarna är inte tillräckligt starka för det. Den blir väldigt tråkig och torr och sådär. Den är för enkel, tyvärr. Jag måste säga att min chokladshake, om vi går tillbaka till shaken, den smakar väldigt lite. Och det här, vänta. Vilken är jordgubben? Är den här? Den luktar jordgubb. Tips till er där ute. Om det luktar jordgubb så är det säkert jordgubb. Den var mycket godare. Den smakar ju mycket mer. Men lite syltigt liksom. Ja. Är det jordgubben där? Ja. Alltså chokladen smakar ju för lite choklad. Ja. Nej, jordgubben är ju faktiskt godast hittills. Av vaniljen jordgubben. Ja. Och är det där chokladen? Då ska jag ta den. Vi äter bara på de finaste ställena. Vaniljen smakar ju som choklad, den smakar ingenting. Jag är ingen fan av vaniljshake. Jag är ingen fan av jordgubbshake heller, men jordgubben var godast för mig. jag håller ju med om att det är den som är godast av de här tre. Men Milkshake, good. Ja, det var gott faktiskt. Och alltså, jag tyckte... Jag vet att du är mer shakehead än vad jag är, om det är ett uttryck. Men jag tyckte liksom, den var ganska krämig. De var ganska tjocka allihopa tycker jag. Det var bra. Men, ja. Det var du som säger att det var bara jordgubben som smakade någonting. Ja, men runt 50-lappen så är det okej. Ja, det är det faktiskt. Ja, men det blir ju roligt att se hur de ställer sig mot de andra. Mycket bättre gränssnitt där. Och berätta det för kameran. Mycket bättre. Ja, det var mycket bättre gränssnitt än Burger King. Men jag kanske pratade för tidigt nu. Det känns också som ett intelligenstest här, vilket inte jag riktigt uppskattar. Kommer någon sa att det var bättre gränssnitt? Skippa det! Okej. Ja. Och sitter vi igen med Happiness Inside. Ja. Det är ju Max då igen. Nu ska få varsin burgare där. Och det är också en cheeseburgare då. En liten söt den. Ja, den är väldigt söt. Ja. Den känns glad faktiskt. Den känns glad. Ja. Och tänkte att vi delar ut allting direkt här. Och så får vi blinded. Vi får chansa vilken min. Ja, just det. Det blir lite intressant. Det gjorde vi på BK också. Trots att det tittar, luktar och smakar så var det chansning. Vad är det för bra? Eller banal? Nej, det här är jordgubb. Nej. Ja, precis. Jag tog fram min. Den är mycket mindre än BKs burgare. Mycket mindre. Men mycket snyggare. Mycket snyggare. Jag vet inte hur du känner det. Den är mycket tyngre. Det känns mer liksom mer densitet i det. Sticker ut lite lök och lite sallad och lite grejer. Ja, den var ju lite söt liksom. Den ser ut som en burgare. Det gjorde ju inte Burger Kings cheeseburgare riktigt faktiskt. Ja. Ska vi börja med pommesen igen eller ska vi bara... vi kan köra pommesen. Ja, vi ska. Ja, men nu har vi gjort dem all här. Precis. De är ju mycket tunnare då än Jag tänkte precis. Det är ju verkligen att man såg att det var en annan. Det var inte jag stort fan av BK-pommesen. De var mycket godare än de här, tycker jag. De var ganska träiga. Det är bra att du vågar säga det, för annars så här, liksom, i förhand trodde jag att vi skulle gilla den här mer. Men de här var ju verkligen någonting sega. Och inte alls torrare. Ja. Och det här kan man ändra själv, men de andra var bättre saltade allting. De här smakar inte så mycket. För det kan man vara lite krass så kan man ju säga att nu när det är så här superfabricerat, om man ska kalla det för,
Då tycker man att ett par crispy fries ska vara crispy även en stund senare. Nej, vi hämtade ju allting samtidigt i princip, så det borde ju vara lika bra. Ja. Då har såna också var innan. Men jag antar att vi tar ett bett av början först. Ja. Men sympatiskt utseende på den här måste jag säga. Jag håller med. Så det är som en miniburgare. Lite fluffig. Jag gillar att brödet är lite glansigt också. Krämig. Vad intressant. Vi var ganska hårda i förra avsnittet mot friskoburgaren. Men här fungerar det. Men det är för att det är ett annat bröd också. Annat bröd, mindre köttpuck, liksom. Bättre ratio skulle jag säga. Och sen märker man direkt om man jämför med BK liksom, att det här är inte en superklassisk cheese, utan den här har ju någon dressing, den här är salladsblad och är ganska krämig. Den här fungerar faktiskt. Den här fungerar. Jag skulle till och med säga den här var mycket godare än deras stora. Håller helt med. Helt med. Intressant. Men den här, deras stora var lite torrare faktiskt. Det är mycket bättre andel sås på den här tycker jag. Men det, själva köttet i sig då, det är väl som det brukar vara antar jag. Ja, den är ganska... Ja. Det är som det är. Det är lite svampigare, deras kött. Precis. Men grönsakerna kom fram bättre, det var lite krispigare, såsen kom fram mer. Schysst. Jag skalar upp mitt sugrör. Oj. Får man välja vad så det är. Ska jag dricka en Coke, Fanta eller Coke Zero eller Alter? Jag tar blått. Nej men! Vi är ju blinda! Nej, verkligen inte. Gör inget. Nej, det gör Jag tar Alter. det gör ingenting. Jag har Coke. Det är gott. Nej, vi hamnar i... Det här måste ju vara choklad. Ja. Det roliga är att det är så sött. Och det är en sån stark vaniljton eller gräddglass eller vad man säger i det. Så det är svårt att avgöra. Ja, för det blir lite samma på den här. Först tänkte jag så här, det här är vanilj. Eller, så bara, eller är det något annat? Jag vet inte. Det är jättesött. Det är jordgubb, så... Och den är inte alls god. Precis. Nej. Men smaka den. Vad tror du är det här? Det är som en syrlig choklad. Den smakar inte alls choklad för mig. Den smakar något annat. Jag får någon kakao men den är syrlig. Ja, nej det var... Ja, jag vet inte. Den var ganska weird. För mig smakar vaniljen... Vaniljen smakar socker för mig. Det är där, alltså det är Jag kan inte ta ut det där sugröret. Det går inte. Jag kan hämta fler. Den var... Fattar inte håll. Desperationen i min röst också. Nej, alltså... Där var man inte då. Måste det ha varit. Jag vill bara upprepa vad någon redan har sagt. Det här smakar surt. Chokladen smakar surt. Det är jättekonstigt. Varför är det en sur bismak i chokladen? Syrlig skulle jag säga. Syrlig, ja men ändå liksom. Vad pepp jag blir på smaken. Kom så in! Sveriges godaste chokladmilkshake. Varsågod. Hittills har inte någon shake varit god. Max har ju... Vilken är det här? Max har ju något som heter Dream Shakes som är lite extra dyra. Som är lite pimpade liksom med sås på kanten och sånt. Och grädde. Men är det samma bas? Jag vet inte. De får veganska också. Jag tycker att Max... Jag tycker ingen av de här milkshakesen smakar så mycket och det de smakar är inte så himla gott. Nej. Men jag kan ju sticka ut hakan där. Jag tycker inte de där var goda. Jag skulle inte vilja dricka den. Men Burger King, alltså jag fattar att det inte är världens bästa shake. Men det var ändå gott i sin enkelhet. Den jordgubbsshaken var okej tycker jag. Ja, nej jag vet inte. Det var inte så kul. Det som vi kan säga, de är ju växtbaserade. Tror jag. Är det så vi påverkar väl det? Vi löser det i post. Ja. Det kan vara så nu när jag tänkte på det. För de har ju två olika typer. Kanske. Men en som är växtbaserad och en som inte är växtbaserad. Ja, så det kan vara så. Men det är ingenting man kunde ändra för de var gröna på och det var de som var bäst där. Så det kan vara så att de faktiskt har gjort
Att de gör en basgrej, att de byter ut små saker. Så det exposeras alla kan dricka. Ja, då förklarar ju varför det är... Ja, men då är tyvärr, då har de en väg att gå. Verkligen. Fixa era dream shakes. Men det säger lite också om oss som konsumenter. Vi förväntar oss bara att det ska smaka gott. Det kvittar om det är växtbaserat eller liksom. Jag bryr mig inte alls, bara det är gott liksom. Och om det inte är gott så gör rätt. Men intressant ändå. Börjarna var märkbart bättre. Resten var inte så roligt. Då kör vi superklassiker. Eller ni gör det. Jag menar det. Vad händer med energin? Ska vi äta äpplen också? Nej. Nej, du behöver inte äta dem. Jag tänker de kan väl ändå ligga här. Man kan säga Bästa tar man den här äpplena fenin får man ju den i också. staden. Kan jag stå och säga hela tiden? Ja, för det får man inte på BK. Får man välja mellan frukt och pommes. Men på Donken får du Pommes och. Eller du kan till och med välja minimorötter och äpple. Alltså du kan ju välja, du får ju 2. Ja, det är inte så pommes. Nej. Framförallt är jag glad att du filmar det här, för det är sånt här våra tittare vill ha. Jag vet vilka ni är. Ja, det är Hot Wheels också. Let's go. Ja, det var det. Ja. Jag såg att det stod Nitro Games. Ja. Nitro Junior Games. Nitro Junior Games. Så. Okej, men nu har vi då Happy Meal framför oss och 2 leksaker och en bok, så vi får se om vi slåss här sen. Ja. Är ni peppade eller? Ja. Ni ska väl inte slåss? Jag fick boken. Ge det till oss, ska jag läsa. Riktigt en unboxing. Jag fick en Sonic. Ja, men jag fick likadant. Ja, samma. Amy. Det är lite kul ändå. Ja. Tycker jag. Vad trevligt. Vi förbereder allt det här, tycker jag. Jaha. Så. Vi lär oss av... Våra misstag. Det var väldigt lång pommes där, Presley. Den var salt. Okej. Jag tror att jag fick jordgubb. Det känns som om jag fick jordgubb. Känner du nostalgi nu när du håller i pommesen här, Marcus? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag tänker alltid de här röda liksom. Ja, precis. Jag gillar de här pommesen bäst alltså. Du och jag pratade ju faktiskt på det. Du och jag pratade ju faktiskt om det när vi var på väg. Att McDonalds pommes fritesen är på förhand i alla fall favoriten. De gör väldigt goda pommes frites, tycker jag. Men de här tycker jag har varit bäst saltade också. Och jag visst, det ska vara riktat till barn eller så att de kanske inte saltar så mycket. Men här har de ju dragit på, vilket jag gillar som är lite saltberoende. Ja, men det var bättre då. Kul. Hoppar vi in på... Då kommer det grand reveal hur det börjar nu. Det är ju cheeseburgare ju. Alltså, för mig ser ju, din såg lite bättre ut, men min var lite som våra Burger King-burgare, att man knappt ser skillnaden på topp och bottenbröd. Nej. Men ni har lite bättre båda två där. Det stack ut lite Ja, jag är köttost i alla fall. lite så. Ja, Jag försökte öppna den men den har klistrat ihop sig. Den är stängd. Men samma som ni hade på Ketchup. det är inte... Där är picken, då vänder vi den dit också. Ändå fint med det här löklagret liksom, jämnt utspritt. Jag satt också och tittade så här. Det är som någon har, jag vet inte vad. Som lökfräknar. Ja. Precis. Men ja. Ja. Vi hugger in. Det smakar ketchup. Gör det. Och väldigt mycket ketchup-smak som trädde fram. Inte så mycket senap. Alltså senapen har de ju... Ketchupen är ju hela början. Senapen är som små klickar. Så att det träder inte igenom så mycket som jag hade velat. Kanske Den är tilltalar barn i och för sig. Den är väldigt ketchup-tung. Alltså. Ja. Men det är också väldigt klassisk McDonalds-smak på hela början liksom. Men det är ketchupen och det är pickesen egentligen. Löken brukar ju kunna vara helt okej. Den är frystorkad på McDonalds. Men det var ju nästan ingen lök på den heller. Så. Nej. Jag går in på min mystery shake här.
nej, jag tycker den här är schysst för vad det är liksom. Den här kan jag se mig själv. Ja, jag har jättebråttom till tåg någonting. Man tar 2-3 sådana här och bara moffa i sig liksom. Senast vi satt här och testade de här burgarna, eller inte de här burgarna, men de här ställena. Det här är ju nostalgi för mig. Det här smakar ju, kanske inte barndom, men högstadiet smakar det för mig. Specifikt. Jag smakar högstadiet. Milkshaken, jag lyckades ju få jordgubben igen då. Om man tyckte att BKs jordgubbsshake smakade mycket, så kan jag ju säga att den här smakar jordgubbsparfym eller ännu mer liksom jordgubbssylt. Och den här har bitar i sig. Som liksom jag som hatar bitar i, så blir det ju verkligen miss. Jag tror att däremot deras andra smaker kanske är mer min typ av. Chokladen, det var en försiktig och lite besynlig chokladsmak. Jag trodde nästan att jag skulle tycka mer om den än vad jag gjorde. Det här var faktiskt inte så roligt. Inte äckligt direkt, men... Får jag norpa jordgubben. Och min vaniljshake, den är verkligen supersöt alltså. För söt skulle jag säga. Man har bra tjocklek och så, men den har också den här artificiella smaken. Lite, jag tycker faktiskt... vi kanske ska vänta med att säga vilken man tycker är bättre och så, men... Chokladen, du har rätt. Alltså det är lite nästan bojig choklad. Alltså det är väldigt, men lite som mjölkchoklad. Och det är väl också för att kanske rikta in sig till barn, tänker jag. Att det inte ska vara mörk choklad. Men ja. Precis. För det smakar ju choklad i alla fall. Ja. Och den hade inte den här konstiga bismaken som de förra. Nej. Men det var ju inte så här, choklad. Nej. Gud vad sött allting här. Har du testat chokladen? Vi sätter bara in mer och mer. Jag ska inte twerka medan jag äter den här cheeseburgaren. Jag ska inte använda sugröret. Den smakar som den smakar. Ja. Men de andra smakar inte som de ska smaka. Så. Nej, men det är verkligen ketchup-tunga jämfört med de andra. Ja. Men det är en smak man uppskattar ändå liksom, genomgående. Jag tror jag åt upp den enda picken som fanns där. Ja, jag har ju också ätit min enda pickel. Så att... Den gör ju sitt till liksom, men det ska ju inte vara sådär typ att man sitter och längtar efter pickelstugga. Men jag blir ju också lite ledsen att antingen så vill man ju ha pickles, och då vill man ju ha pickles på hela. Eller så vill man inte ha pickles och så beställer man utan. Så att det är lite såhär, varför en pickel på hela början? Man ska göra den som Baby Loves Burger. Det är bara en pickelburgare. Jag la upp en story någon gång med att jag gillar att beställa extra pickles på min Big Mac. Och folk tyckte att jag var besynnerlig i huvudet. Ja, men det är ju någonting man plockar bort, tycker jag. Ja, precis. Men det är ju liksom, det är det som är smakvärden på de här liksom. Det är såser, pickles och sånt saker. Lite ovärdigt där. Men det är mycket käkan. Lite synd om Medan Tobbe jobbar så kan jag säga att jag kan sticka ut hakan och säga att bästa äpplena, McDonalds. För att det var det enda stället som vi fick äpplen på. Ja. Jag valde minimorötter. Och bara som innan ni började skriva kommentarer och sånt. Vi kunde gjort det här till deals och grejer på de andra ställena också. Eller hur, Tobbe? Ja, det kunde vi. Men du vet, pekskärm, tekniska missar. Dålig är det mitt fel? Jo. Anyway, nu är jag tror att det är bäst att du ställer dig liksom bakom för att fokus. Jag vill bara ha en opinion här. Jag tyckte de här milkshakesen, alla tre smakade så mycket mer än på de andra ställena. Särskilt chokladen, som jag tyckte var rätt trälig på båda andra. Den smakade på choklad. Den smakade choklad, men den smakade mycket mjölkchoklad. Inte kanske tuff det är långt från det. Jag vill dricka mer goda milkshakes. Förutom vi. Bra. Äpple. Vad är det för fruktiga pommes? Inte alls klytt potatis. äpplena. Ja. Du vet att potatis är jordäpple? Jordäpple. Pommes Ja, på franska. Ja, men ska vi rangordna det här? Så trevligt sur på bordet för övrigt. Ja, men precis. Riktigt såhär Nobelmiddag. Jag önskar att ni var hemma också. Livsstilen. Nej, men vi ska väl
Alltså, vi måste ju nästan prata om varje del här. Ja. Och viktigaste delen är väl ändå burgarna. Ja. Skulle jag ändå säga, för det är väl det om något som jag liksom väljer ifrån, eller vad man ska säga. Men det är det som... Ska vi vara YouTube-mässiga så kanske vi ska vänta med burgarna för att det är det folk sitter... Alltså, ja, det är det ni väntar på, ja. Eller hur? Ja. Eller hur? Kolla proffset där. Eller hur? Ja, men om vi ska rangordna så är väl burgarna viktigast, och då kanske vi ska börja prata om pommesen istället. Ja, precis. Det kan vi göra. Och jag kommer säga så här, för mig är det ju lite hugget som stucket längst ner där mellan Burger King och Max. Jag tyckte de båda var dåliga, kanske lite på olika sätt men ändå lite lika. Att de var osaltade, de var ganska sega och inget speciellt. Vilket är tråkigt för att Max brukar ha bra pommes. Jag skulle kunna särskilja lite grann. Jag kan tycka att Max var sämst idag. Burger King var lite bättre. McDonalds var de enda som... Eller de enda, men de var godare. De hamnade liksom ett par snäpp över. Men det finns ändå en rangordning där. Jag tyckte nog att Max var sämst, trots att jag inte trodde att jag skulle tycka det. Och jag håller med Marcus. Jag tycker Max pommesen, de smakade tyvärr inte så mycket. Och sen har ni nämnt att det är lite segt och så. Men överlägset bäst, det är ju McDonalds pommes. Jag har ju suttit och ätit upp alla. Nu var det ju bara en liten fries. Men jag satt hela tiden och naggade. För det var välsaltade... Göttig textur, jag vet inte. Det är samma sak, jag har fortsatt äta fast jag egentligen inte är sugen längre. Nej, så vad härligt att få hålla med varandra. Jag håller också med. Ja, Toby bakom kameran. Jag håller med Linus och Marcus. Jag kan sätta 3-2-1. Men milkshakesen då? Ja. Och där tyckte jag verkligen Max inte var bra. Och det kan ju vara för att de var veganska och att det finns en viss bismak. Det saknas en del fett som gör att den blir krämig och trevlig. Så att, ja, det är i alla fall min sista plats. Jag måste fnula lite på Ja, jag kan ju bara hålla med om Max. Jag tror alla vi håller med om Max milkshakesen. De var lite lustiga alltså. Speciellt chokladmilkshaken blev jag riktigt konfunderad av. Den hade smaktoner som inte ska finnas i en chokladmilkshake. Det är konstigt. Ja, men de var ju super. Eller att du blev lite så... Sen tror jag att jag tycker Burger King, och det var för att jag för mig var de lite smaklösa och jag vill hellre ha lite mer smaktryck i mina. Konsistensmässigt tyckte jag att de var ganska lika McDonalds och Burger King ändå. Och ja, jordgubbsshakes är ju inte någonting för mig, och då tyckte jag att chokladmässigt var ju Donken bäst, och därför blev nog Donken min vinnare i milkshake. Okej. Och jag köper dina argument och håller med dina argument, men tycker annorlunda. För att McDonalds för mig, ja, de smakade lite mer, men de var också läskigt söta för mig. Alltså sådär söta så att det nästan drog ihop sig lite. Ja, man behövde ett glas vatten direkt efter. Precis. Liksom, så att liksom Burger King för mig var de som var bäst. Men inte för att de var supergoda, utan för att de kanske var lite mer tillbakadragna i sötman. Ja, och bara en sån sak att jag tycker Burger Kings milkshake, de var törstsläckande. Och det var verkligen inte McDonalds milkshake. De var ju snarare hål i tänderna. Men jag köper era argument, men jag står nog ändå fast vid chokladmilkshaken på Precis. Men här har vi ju ett proffs också med oss. Toby bakom kameran. Ja, precis. Shakehead. Nej, men jag tyckte att BK milkshaken var okej. Alltså jordgubben var okej på BK. Men jag tyckte att de andra två var ganska trista. Max håller med om att ha gjort på platsen. Men jag tyckte att alla tre McDonalds shakes var rätt okej. Ingen var ju supergod. Jag skulle jättegärna leta efter godare milkshakes i Stockholm. Ja, men ska vi betygsätta burgarna och sen kanske ändå kora vilket kit vi tyckte var bäst? Ja. Och då kommer jag att sätta Burger King längst ner i min tier. Håller helt med. Håller helt med. Torr burgare, sen som saknades ingredienser. Ja, de hade lite av den här klassiska röksmaken. Men den saknade i princip allt annat som man tycker gör en Whopper eller Burger King. Och så var den ju torr. Ja. Liksom, Och dyrast också. Och dyrast. Den kommer sist med också. Och jag kommer nog sätta Donken på andra plats. Och det är för att det är en god, alltså det är ju den man liksom, lite sån nostalgi som vi ändå pratat om hela tiden. Men om man bara tittar till proportioner, om man tittar till liksom smakbild och så vidare, så tycker jag att den följer lite kontra Max som jag tyckte var lite mer komplett.
Och det är det som har gjort mig mest blind blown. Det är det som har gjort mest. Det är det som har gjort mig mest mindblown idag. Det är att jag kommer inte sätta den klassiska Donken Cheese på första platsen. Utan jag sätter den på en andra plats. För jag tycker att, precis som dig, den här som börjar recept, om vi bara pratar om det vi ätit idag. Den här smakar mest ketchup. Det är klassiska grejer, det är nostalgi och sånt där. Men den här föll lite platt idag. Nej men alltså som börjare, om man bara tittar så tycker jag faktiskt Max också vann. Den var välkomponerad, mycket trevlig bröd. Lustigt att jag tyckte den här var så himla mycket bättre än Frisco-burgaren vi testade förra avsnittet. Men med det sagt, så här, om jag är på väg och ska äta något snabbt, tror jag faktiskt hellre tar Donken cheeseburgaren. Men återigen, som ni säger och hur ni tittar på det, så håller jag faktiskt med om att idag då var den här cheeseburgaren på Max bättre. Vad tycker Toby? Jag tycker som Linus att jag blir mer sugen på en Donken Cheese, liksom, så här på språng. Jag är ofta mer sugen på det. Jag tror att Maxburgaren kanske var egentligen en bättre burgare. Men jag tror faktiskt att jag alltid kommer vara mer sugen på Donken Cheese. Så att den ligger ändå, den är så pass stark. Och nu när vi ändå pratar om det, så kitmässigt så kommer jag ju välja Donken som jag ska ha liksom. Cheeseburgaren, pommesen och milkshaken, så går jag nog hellre till Donken och tar den än de andra. Eller så måste jag ju då gå och ta pommesen på ett ställe och början på ett annat och det orkar man ju inte. Nej, men jag håller med 100%. Det var inte, de vann inte alla grejer, men som helhet så är Donken, de levererar bäst totalt. Happy Meal Dudes! Yay! Och nu ska Linus ha uppläsning av... Ja, gud ja. Vad hette den? Fågeln och hans kompis. Ja, just det. Ja, den här ska jag läsa ikväll, det ser jag fram emot. Eller läsa. Titta på bilderna. Ja, men det var ju småmålstestet, eller vad vi nu döpar det här till. Mellanmålstestet, jag vet inte. Precis. Tycker ni att det här är roligt? Vill ni att vi ska göra mer sånt här? Vill ni att vi recenserar äppelklyftor? Precis. Men det är klart ni tycker att det är kul. Det är därför ni är här. Ja. Nej, men vi tyckte det var kul. Jag tyckte det var superkul att testa de här back to back. Och jag känner att det finns så många fler minitest man kan göra. Liksom, på detaljnivå som är... Ja, jag vet inte. Det är inte ofta man gör. Det är inte ofta jag äter den 3 sammanställningar. Och om man är lite där, man behöver det här ibland. Alltså du vet, vad ska man kalla det? Sätta lite kontext Baseline. till det. Baseline, kalibrera, palettrensare. Sorbet. Ja, sorbet. Köttsorbet. Man kan kalla det vad man vill, men det är bra ibland. Man kan inte bara käka under 20 dagars hängmarat kött som är medium rare och sen prata om det. Utan det är det här börjar här också ibland. Men jag är ju lite besviken, för jag tyckte ingen milkshake var godkänd nog för att doppa pommesen i. Det är ett dåligt betyg från mig. Så jag vill ju testa milkshakes i Stockholm och typ hela Sverige. Så att jag vill att ni kommenterar med vart jag hittar, eller vart vi hittar Sveriges bästa milkshake, så att vi kan göra en stor milkshake-resa. Så bra. Verkligen. Jag är pepp på det. Men om ni har tyckt om det här, gillar det vi gör, kommentera, likea, men ni vet vad ni ska göra, så hörs och ses vi snart igen. Ciao! Läs det. De små detektiverna. Jaha, vad är det? Vad jävla långt ord. Precis. Varför Små. Det. Ja, just det. Det är små. Jag trodde Marcus skulle börja leka med sin leksak. Ja, jag är lite så. Amen.